Välkommen till en ny vecka i lite kaos. Ja, för du är inte glad och Nej, jag är inte glad. Jag ska se kanske lite glad Ja. ut, men det är lite fake. För det är jobbigt, det är svettigt ute, det är tufft på kaféet. Och mitt upp i allt i detta så pajar våran bil, eller min bil. Din? Nej, den var min från början. Jag fick den från början. Vi står utanför bilverkstaden. RC Bilverkstad heter det. Ja. Så nu får de sköta sig. För nu talar vi om vad de heter. Ja. Nej, men alltså katastrof blev det. Det var väl på att faktiskt kunna gå riktigt illa. Och jag är väldigt, väldigt glad över att jag var bakom dig. Det hade kunnat gå riktigt illa. Nu är alla... Ja, det är klart. Jag hade ju kunnat för fasen få stanna på motorvägen och inte kunnat koppla ner och kört på någon annan. Eller någon annan kört på mig. Ja, men bromsen funkar ju fortfarande så det är så farligt var det inte. Skrattar. Du vet inte vad som kan hända när man får panik på en Nej, motorväg. det är så, nej, Så du fick panik. Ja, det är klart jag fick panik. Smockan hänger i luften och vi är svettiga och vi förbereder oss för en ytterligare kafédag. Ja. Men då kör vi igång det här programmet, va? Ja, det gör vi. Du drar. Nu kör vi. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Fredag morgon och vi är i Kina och handlar lite smågrejer. Gårdagen var ju katastrof. Allt hände som inte fick hända. Vi kom ju körande, ja, vi var i Kina här i stationen och fyllde på vatten på plåtisen. Kör ungefär 500 meter till sen jag hade Jeanette på telefonen, så vi hade den på Bluetooth, så vi pratade. Jag hade glömt ett skåp att stänga, så jag var tvungen att svänga in mig i Kina här. Och Jeanette låg bakom personbilen. Och hon säger bara, kopplingen funkar inte. Robert, kopplingen funkar inte. Hon fick panik. Ja, som tur var så hade jag kört in. Hon ställde sig bakom i vägen, på med varningsblinkers. Ja, jag fick ju springa ut och kolla. Ja, nog fan var kopplingen i botten och den var helt slut. Ja, och den funkade inte. Som tur var, där vi svängde in, låg en bilverkstad. Det var öppet, så vi sprang in där. Har ni tid? Ja, vi ska kolla lite på den, sa de. Så igår egentligen skulle jag få ett kostnadsförslag om det var slavcylindern, huvudcylindern eller om det var hela kopplings bla bla. Men det hann de inte. Så idag, fredag, ska vi få ett förslag vad det kan vara och ett kostnadsförslag. Och jag har väl kollat runt lite, så allt från 2000 till 15 000. Spännande, va? Och den kommer ju definitivt inte bli klar idag. Och vi behöver den bilen nu också när jag är nere i Göteborg och pendlar och målar. Och vi är vid ställplatsen och vi är i kaféet och... Ja, röva. Ja. Nu är det som det är. Ingenting man kan påverka, men man blir så jädra... Det händer ju alltid när man minst anar det. Och så är det ju med allting, eller i sämsta möjliga tidpunkt. Så det är ju ingen idé att hetsa upp sig egentligen. Men ja, nu är det som det är. Går här och väntar på lilla Jeanette. Hon kommer väl snart, hoppas jag. Det var så varmt inne i kaféet igår. Det kom inte jättemycket folk heller. Men det var lite följare som kom. Det var några som kom ända uppe från Piteå, Umeå.
De sov på ställplatsen i natt. Underbara människor. Det kom 2 norska husbilar igår. Underbara människor också. Vi åkte ner och fick pratat lite med dem. För vi sov inte på ställplatsen i natt. Men det ska vi göra denna natten. Vi visar lite mer vad som händer och sker. Nej, men nu kommer hon. Ja, fel påse för fel butik, sa jag. Jordgubbar. Oj. Det var Peter. Ja, nej, hoppa in nu, för nu är det bråttom. Till kaoset. Ja, jag har redan pratat om det. Ja. Precis här. Nu skulle Robert stanna framför mig och jag kommer bakom i Pegotten. Och så bara ska jag växla ner och så bara funkar inte. Och där står det. Och här var ju en verkstad när vi höll på att feppla här igår. Ja, frågan är vad det är för någonting med den här lilla rackaren då. Ja, men jag pratade lite om det. Om det var slavcylinder eller huvudcylinder eller packning eller bla bla. Eller hela paketet. Ja, vi får se vad de säger. Ja. Ja, nu lämnar vi Kinna och vi kör vidare mot Fritsla. Och idag ska vi bo på ställplatsen, är det tänkt. Det är ett som attan i Fritsla och i hela Sverige nu, tror jag. Så jag kan ju tänka så här att hade vi varit på badplatsen gärna? Ja, det hade vi verkligen velat vara. Hade vi varit i en sjö eller hade vi varit vid havet, Jeanette? Havet helst. Havet. För det förläktar på ett annat sätt. Det är salta vatten. Och det är inte lika mycket knott vid havet som vid en sjö. Nu låter jag gnällig, men jag är övergångsåldern, svettig och det är fasen tufft alltså. Idag får vi fan med gny lite alltså. Det får jag. Vi har satt oss i vissa situationer. Vi brukar inte vara gnälliga och Nej. greja, men nu jäklar har det varit mycket som händer, tycker vi. Och det har varit fulla dagar och stress hit och dit och vi ska hinna med trädgårdar och allting. Så jag vet inte vad har vi bestämt oss för. Men vi skrattar ju samtidigt. Ja, vi har ju jädrigt roligt tillsammans, Jeanette. Det har vi. Vi har alltid... Ja. Men man får gnälla ibland. Erkänn, du gnäller väl också ibland. Du tycker inte att vi är jobbiga. Hoppas inte det i alla fall. Men nu ska ni få se, för den här vägen som vi kör ifrån Fritsla till, eller från Kinna till Fritsla och såklart från Fritsla till Kinna också för den delen, har de asfalterat. Och det är så himla vackert här. Så jag ska visa er lite hur fin väg vi har när vi kör till vårt lilla sommarjobb. Just det, vi har ju en liten grej vi ska hämta här på husbilslandet. Ja, jag har beställt en liten grej till vår yngsta lilla barnbarn, Alba. Lilla Alba ska ju ha en grej här. Ja. Och en liten leverans av prylar, campingprylar. Den var lite speciell, den knausen där. Har de stått här i natten? Ja. Ha? Funkar det med? Inte lika trevligt som på Nej. Kronogärdet. Det är kontohallen. Hej! Hej! Jag hade beställt ett lite sån här stol, campingkit. Jaha, var det så? Ja. Hade jag vetat det, var inte du inne på listan? Jo, men den, ja just det. Ja, vi glömde av det. Ja. Hade jag vetat det så.
Jeanette dividerar om hon hade betalt eller inte. Men Maria har lite koll här. Nej, Och... men man får solsting. Man får faktiskt solsting. Nej, okej. Ja. Skulle du göra en springnota, Jeanette? Det hoppas jag inte. Medvetet i alla fall. Jag sa det, man kan få solsting i den här värmen. Ja, så här stora chokladbollar har ni nog aldrig sett. Några lite mindre också. För de här är gigantiska. Nu ska jag ställa mig och steka lite ägg. Falukorv. Det ska ju bli ägg- och falukorvsmackor också. Det måste man ha på en motorträff. Och det är så varmt. Varmt. Ja, nästa uppgift. Nöttoppar. Ja, här börjar mina nöttoppar ta form. Ska det komma en hasselnöt på, alternativt att jag tar någon annan lite gossenöt. Det är lite varierat. Jag tror de blir fina. Vad tror ni? Sådär, nu får vi se hur de blir när de är färdiga, men nu är de redo att stoppas in i ugnen. Tada! Nu var de färdiga. Ska vi lägga dem på ett snyggt tårtfat imorgon. Ska de få stelna ordentligt. Sitter det folk och gosar sig och vi har gjort långbord. Det är lite fotboll så att någon är inne och kikar på fotboll. Här har vi ett norskt par som har gått och promenerat bort till sjön och tagit sig ett kvällstopp. Är det någonting med pengar så är det någon fan. Långbord. Och här ska ni få se. Wow! Berätta nu, vad är detta för något skojigt? Detta är valburger av val som är fångat i Norska havet helt nord mot Grönland. Wow! Wow alltså. Det luktar jättegott. Gud vad spännande, vad mörkt kött. Ja. Valkött är väldigt mörkt. Detta är ifrån en valfångstskute som heter Kato Ja. och Myklebust på Myklebust i Møre i Norge har då en specialitet som lagar valkött där du får ren biff, du får småbiff och så får du det vi kallar för grytekött som du kan brasa Ja. upp i brunsås och så spisa. Gott. Detta är produkt av allt, slik att det här är lite späck inne av allt. Okej. Därför, detta ska vara en 150 gram burgare. Ja, de ser faktiskt lite större ut tycker jag. Nej, det är 150 gram. Är det så? Ja. Ja. Det är, Läcker grill du har också. Stekplatta så, det var perfekt. ja, Här, då slipper vi att få det ner i. det är super. Ja. Så nu fick robbarna en sån här. Ja. Så nu har de också till nästa gång vi grillar. Så kan de klippa till den till. Superbra. Så det, vi är väldigt förnöjda med det. Ja. Snyggt. Och, Det ska bli spännande att smaka sen. Ja. Och här har vi BM Lars reseblogg också som är gäster idag med. Och vi har 3 norska ekipage. Det var en 3,5-tonnare. Men Det är kul. var 3,56 eller 7,56 lång. Och våran stickerstavla börjar att klistra på sig lite nu så den börjar att se lite gladare ut tycker jag. Det är roligt. Sitter vi och kosar oss som man säger. I Norge tror jag. Det är en motorträff kvar för oss när vi jobbar här nu. Den 29 juli. Då är det motorträff här igen. Sen ser jag att i augusti sen så kommer det vara ett annan bakluckloppis också.
och vedeldad pizza och lite andra företag. Kanske man får åka hit. Känns jättetrevligt här. Sånt gott gäng. Så många ni vill. Kommer såna. Och så var det så stora gurkor. Och han klarade inte. Ta så många ni vill. Jag tog 2 gurkor. Den var kämpegod. Och då hade de drivhus. Var reception. Så de hade agurka och tomater. Jättekosligt. Men det är ju nästan så att vi skäms här, för vi har inte kört i Norge alls. Det blir jättebra det här. Gud vad spännande. Vill du smaka? Nej tack. Vi ska faktiskt bara äta en sallad ikväll med melon och lite sånt. Det räcker för oss. Men ni åt ju på kaféet. Ja, det Jag hoppas att det inte börjar regna än. Ja, det ser svart Ja, det ser svart ut. Det ser lite blod. Luktar. Vill du smaka? Nej. Jag var trött av valburgare, jag ställde det. Jodå, ja, det Har du fått med här? Ja. det som renskav. Och... Ta en tugga nu, Jag Jeanette. väntar till alla andra. Sånn. Og du skal vente til alle er ferdig å spise, så du er sikker? Ja, lite. Det ska jag göra. Ska jag ta ett bett då? Ja. Nu tar vi ett bett här så alla får se hur jag reagerar då. Han har redan huggit in det. Ja. Där får du gå på rätt ordentligt nu. Koster Ola sitter der fremme det. Oj. Nej, nu har inte jag tid att filma. Nu ska jag smaka. Väldigt. Nu kom det där förbaskade regnet här, va? Nu blir det fart på oss här allihopa. Nu får vi tränga in oss under en parasoll. Eller en markis menar jag. Valburgare, aperoller och massa godsaker. Så, kolla. Nu har vi tagit tältväggar här så vi är skydd. Regnskydd. Bra jobbat killar! Mycket bra. Jeanette säger att... Jag älskar er. Jeg føler det yr er veldig Titta vad mysigt vi får det nu. I Norge så bruker de å sende den på TV hver lille julaften. Og da er det sånn skall! Ja, skål! Skål! Och du grevinnan och så han bekänten då. Ja. Se presidiet every year! Yeah, Skål! Eller skål! Idag kommer det vara ett lite regn här på morgonen. Friskt har det blivit i alla fall. Riktigt skönt. Och man känner sig lite mer lätt i sinnet på något sätt. Vi har sovit underbart gott. Vi har ju fått smaka på de här valburgarna igår. Vilken grej! Har du ätit valburgare någon gång? Alltså, speciellt. Jag kan inte förklara vilken smak det var. Nej, det går bara inte. Man måste liksom bara testa. Helt fantastiskt i alla fall. Och vilket gäng! Idag är det lördag. Vi ska köra ett par timmar på kaféet. Vi ska iväg dit och jobba och preppa. Robban ska göra tårtor igen. De verkar vara riktigt uppskattade och det är riktigt kul. Vi har också fått ett hedersuppdrag och göra en present till en 100-åring som kommer och hämtar. Inte han kommer inte hämta den idag, men de som ska ge bort den kommer hämta den idag. Så det ska preppas och mycket annat. Så att nu ska vi upp och jobba lite. Men vi kommer tillbaka hit sen lite senare idag. Då var vi på kaféet igen. Robban har redan börjat diska. Nej, det är mycket att fixa med och preppa. Och nu ska vi göra mackor och Tårta! Tillbaka från kaféet. Jag glömde förra veckan att visa
så ismaskinen. Jag ska testa här nu och se hur det funkar. Jag vet hur det gjorde förra veckan, men jag vill visa er också hur det blir. Vattnet är på. Och så ska vi sätta på den här nu. Ja. Stora iskuber. Och så ska vi se hur mycket det här kommer dra innan isen är igång. Ja. Kanske. Ja, vi låter den stå på här lite. Monica och Magnus är här. Det är lite folk här. Det är lite folk som kommer. Det blir lite missförstånd idag. Vi står ju kvar på ettan. Vi hade inte bokat ettan. De här underbara skulle stå där. Så de väntade på oss när vi kom. Men de var fine med att stå där. Här har vi tyska. Här nere. Tyskarna börjar hitta hit. Det gillar vi. Och så har vi ett par ifrån sin kärra här nere. Så det är fullt även idag. Även 7:an är full. Eller 7:an är full. 7:an är bokad med. Så det ska komma en bil till. Så vi får se här. Det här är första isen och då ska vi se hur mycket det här batteriet har dragit. Det har dragit 3% och det är redan is. Fantastiskt. Så det blir väl att jag får bjuda på en liten drink med is och kanske en gin ifrån Järnverk 25. Jag har ju fått min egen batch. 12 flaskor Glamping Explorer gin. Tack vare Rickard Jarl från Svenljunga och Järnverk 25. Så ja, det är häftigt. Så jag ska nog bjuda. Jag bjöd norrmännen på en sån drink igår och de blev helt betagna. Tyckte det var så gott med våran sockerlag, ingefära, citron och äppelsprits och Järnverk 25s gin. Ja, nej men vi njuter vidare i regnet. Sitter hos Magnus och Monica och chillar lite. Ett litet inhopp här i filmen. Nu börjar det dra ihop sig. Det är inte långt kvar. Till vad då undrar du? Det är ju Elmia-mässan 9 till 13 september. Nordens största mässa när det gäller det mobila livet. Där ska Robban och Jeanette Glamping Explorer. Vi ska hålla ett föredrag på torsdagen om att resa med husbil i Spanien. Fredagen och lördagen har vi ju en helt ny programpunkt som aldrig har funnits på Elmia. Som vi är så taggade för. Vi ska ha en talkshow med gäster och vi ska prata om trender och vad händer i det mobila livet. Vi ska grilla dem. Vi ska skratta tillsammans med dig som sitter i publiken. Nej, vi har en vecka kvar på pop-up-historien, vårt sommarprojekt. Sen ska vi sätta oss ner, börja sy ihop hela den här talkshowen. Vilka frågor ska vi grilla dem med? Men glöm nu inte, Nordens största mässa, Elmia, 9 till 13 september. Jag hoppas du sitter i publiken och skrattar med oss, för vi kommer ha så roligt. Vi syns snart. Den här veckan har varit jättemycket folk på ställplatsen. Så himla skoj. Och det blev ett glatt besked igår var det väl? Eller var det nej, fredags var det ja. Att våran personbil var lagad. Det var inte så farligt som vi trodde. Det var en slang som hade hoppat av och läckt ut all vätska, olja. Så att de har lagat den. Men vi kanske måste kolla upp lite grejer efter semestern. Men den går att köra så det underlättar jättemycket för oss. För nu ska jag hem och
ställa av plåtisen och släpet och sätta mig i pigotten och dra ner till Göteborg för att måla lite. Herregud, vad händer? Vaknar upp en morgon och så är det nästan som det var höst. Har ni sett? Från värmebölja till, ja, lite höstkänsla. Och jag ska säga att jag faktiskt njöt som 17 igår. Jag njöt som tusan igår här för att jag var hemma och skrota, greja, plockade lite. Fick lite sån här städfeeling och du vet, man vill pynta lite och sådär. Får den här, så jag tände ljus och grejer. Ja, det var supermysigt. Nu ska vi gå och vi ska åka ner till Göteborg. Jag ska hänga med Robban när han håller på och målar i hans äldsta sons nya lägenhet som han ska flytta in i snart, inne i Göteborg. Så jag tänkte att vi ska få hänga med och se hur den ser ut och hur den blir när han har fixat till den där. Så vi kör in till Göteborg idag. Häng på, vet jag. Och här kommer man in i matsalen eller biblioteket, vad det nu ska bli. Gamla golv som knarrar sådär gott. Vardagsrummet. Vad fint det blev. Kakelugn. Ja, det blir jättesnyggt med det gröna här. Ja, det kommer bli fräckt. Vad gör vi idag? Ny Min dag. favorit Budapestbakelser. Eller en Budapeststubbe. Det har vi aldrig gjort. Nej, aldrig. Herregud vad vi håller på. Vi är görduktiga tycker vi själva. Ja, men vi är glada amatörer. Ja. Spännande. Ja, då är vi inne på dekoration. Nu ska vi snart rulla ihop den här kakan. Jajamän. Ja, då ska vi se hur det går. Kan du ta lite på kanterna längst ut med lite frukt? Men vad är det? Alltså, jag kan väl få börja först innan du... Det finns ingen frukt där. Men, Där. men då kan fröken ta och flytta den då. Du ska alltid in i det sista. Lägg av. Vänta. Men då skär jag bort denna biten, Jeanette. Nej, det är klart du inte ska göra. Jo. Här är våran ost- och skinkpaj. Nybakad och färsk. Titta vad snyggt det blir. Ska det vara lite florsocker och smält choklad på? Första gången, Jeanette. Ja. Första gången. Så vi är gjorda på det här du. Första gången. Ska få en fin bricka här. Men jag måste skära bort detta. Ja, det kan man smaka på. Ja, men man måste skära bort det. Ja. Ska man ha någon... Lugn och fin nu. Man ska inte ha någon sån här Kolla här nu. papper Kolla. under. Nej. Första gången en Budapest. Ja, Det är jättefin nu. jag måste bara värma det också. Så eller en sån här darrmönster var snyggt. Så där ja. Det ser snyggt ut. Perfekt. Okej, resultatet. El Budapesto. Grymt Robban. Du har varit så jäkla Ja, men vi tillsammans. Sivet. Vi är bäst. Ja. Första gången. Alltså fantastiskt, vad kul det ska bli att se några gäster komma in. Så är ingen som kommer idag kanske. Nej, men då kan jag äta middag. Här står vi i våran älskade plåtis. För jag älskar ju detta med skjuter. Nej, men stopp nu. Skjuter. Vet ni vad Jeanette kallar det? Balkongdörren. Alltså det här är min balkongdörr. Ni ser utsikten här. Alltså det är så jäkla härligt att bara sitta här. Men man blir lite ledsen när vi ser denna. Ja, och jag ska faktiskt säga en sak. Jag brukar gnälla lite på Robban. För att han har en förkärlek för att lägga saker på den här. Ja.
Ni som har plåtisar och husbilar vet säkert att det är väldigt lätt att få repor på Även husvagnar. glashällen. Och då blir jag arg på dig. Ja, det blir Det du. händer att jag också gör något dumt också. Så att Nej. det är inte bara du. Ja, okej. Men nu äntligen har vi hittat en sak som vi har sett på sociala medier förut. Ja. Men nu här i Sverige. Äntligen. Äntligen. Visa Robban. Ja, Det är en design, en soft design by Jenny, en filt eller liksom en överdrag till glashällen. Alltså, jag ska visa. Det är, tar du upp, öppna det. Så. Väldigt enkelt. Trä på den så. Fäller ner. voilà! Alltså det är så snyggt! Nu har ju vi en ganska enkel modell. Spishäll, kåpa eller vad man nu säger. Men det finns ju de i husbilar som har både för diskhon och stekplattan. Eller delad sån här glashäll. Man kan öppna en del och Ja. 2 delar. Så det, alltså det finns alla varianter. Och Soft Design by Jenny som syr de här och gör de här måttanpassade för oss som har de här önskemålen. Gör alla varianter. Ja. Det är helt fantastiskt. Den täcker den här ytan. Jag tycker det är så jävla snyggt. Och nu får jag ju lägga nycklarna här på. Och jag får ju lägga min snusdosa utan att jag får lite gliringar om min fru då. Och jag är nöjd och glad Ja. och det är snyggt. Nej men vi ville faktiskt verkligen visa detta för vi tycker att det här är en produkt som är riktigt glampinglyx alltså. Ja, helt klart. Och vi har ett samarbete med Soft Design by Jenny. Där vi, Glamping Explorer, kan erbjuda er som är sugna på en sån här, om ni använder våran rabattkod Glamping5. Gäller bara i Sverige, inte i Norden. Och det gäller på de här skydden och inte på frakten då när man gör en beställning. Så att 5% på priset. Vi lägger in i en liten bild här också på hur man gör mått och hur man tar sitt mått på sina hällar och sina glaslock. Alltså det finns ju fler färger också. Jajamän. Vi ska visa lite mer. Svartmelerad. Lite ljusare melerad. Bärsaktig. Jättesnygg. Och den gråmelerade här. Lägg upp den svarta en gång till. Alltså vi har svårt att besluta oss, men nu är det så här eftersom Jag vill nog ha svart. eftersom vi nu ska göra samarbete med Soft Design by Jenny så har vi fått olika varianter för att visa upp för er. Och alltså det är svårt att välja för att alla är jättesnygga och jag tycker att det här är jättesnyggt. Alltså märket tycker jag är skitfint. Och sömmer runt och Den ja, men- täcker. Nej. Men det här är ju någonting som vi har letat länge efter och nu finns det ju Jenny som syns på olika medier. Och vi tillsammans ska få detta att flyga ännu mer. För vi tror att du också är sugen på detta. Ja, praktiskt, snyggt och ja, väldigt liksom skyddande, vårdande. För att man är ju ledsen om de går sönder de här hällarna. De är inte roliga att reparera. Eller för den delen att de är så lätta att få repiga. Då blir de så fula fort. Ja. Men när du lagar mat, ta av den. För du har ju ändå flärpen här. Det är väl dumt att den blir fullt med fett och grejer. Så då tar man av den. Sen när man är färdig så sätter man på den igen. Ja, som vi sa så tycker vi ju att det här är riktigt glampinglyx. Alltså en produkt som glampar till vårt mobila liv. Riktigt nice. Ja. Och vi har en liten tanke på att vi ska starta en liten glampinglyxklubb. Där ni kommer att få
ni som anmäler er och som vill vara med i klubben kommer att få lite nyheter ifrån oss, vad vi håller på med. Ni vet ju att vi håller på med så himla mycket olika projekt och grejer och vi gör det ena och det andra och hit och dit. Så vi tänkte kanske att det kan vara en bra variant och lite enkelt för att enkelt följa med oss och se vad vi hittar på. Lite när vi har nyheter, nya samarbeten, event, olika happenings helt enkelt och resor. Och Som gynnar dig som är med i klubben. Ja. Och få lite mer nyheter om vad som händer på ett enklare sätt än att scrolla igenom alla filmer och allting. Men vad tror du? Anmäl er, skriv i kommentarsfältet att ni vill vara med. Kommentera med Glampinglyx så sparar vi det och så sätter vi igång det här. Jag tror på att det kan vara en kul grej. Jag hoppas du också tycker det. Men vi tänker också att vi ska avsluta den här videon. Ja, vi ska avsluta där nu. Nu har vi en vecka kvar på vårt sommarprojekt. Sen ska vi på ett husbils-plåtisäventyr tänkte vi. Vart vet vi inte än, men vi känner att vi är väl värda några veckor på rull. Ja, och sen tänker vi också så här att vi har ju fått också frågan om vi ska göra det här nästa sommar. Och ja, vi ska fundera på det här och kanske blir det... En twist på det. Ja. Det kommer bli en twist helt klart. För det känns och har varit jättekul. Många har sladdat förbi, kommit in och tagit en fika, smakas på Robbans sommartårta. Eller... Och mocktail som inte annat. Alltså gud. Och Budapestbakelse som vi har lyckats med. Och den här Glampinglyxa-klubben. Där kommer vi komma ut med massa nya recept och grejer på mocktails och sånt. Det kommer hända ganska mycket där tror jag. Jag har mycket tankar och idéer kring det. Ja, det har du. Så nu säger vi tack för denna veckan. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så missar du ingenting. Tack för att du finns och tack för att du följer med oss. Det är jättekul. Hej då! Vi syns snart. Ha det gott! Hej då!